Ledden av ett band som nog inte riktigt trivs när de inte kan sätta en myra i huvudet på både skivpublik och kritiker. Vad ska man säga om det här? Punkrapping? Hårdrock igen i listan, men inte fullt lika öset som med Dalton just. Tvärtom, drömmande, känsligt, lugnt. Motherload från Örebro har kommit hit till listans studio och bubblar med Wise Man.